Microsoft Visio hittar du via intranätet under de 9 prickarna. Där finns appen. Om du inte ser den direkt så kanske den finns under alla appar. Alternativt att du går till office.com/launch/visio. Och för att du ska få en hum över vad som går att göra tänkte jag visa dig vilka mallar som finns. Så det är alltid från enklare diagram och flödesscheman till Venn-diagram och pyramiddiagram. Så att här kan du utgå ifrån någon bara genom att klicka på skapa. Jag tänkte visa lite enkla grunder i Visio, så därför börjar jag med en ny tom ritning. Jag börjar med att titta på designfliken, för där kan man välja storlek på canvasytan här. Speciellt viktigt är det ju om du behöver göra en utskrift till exempel. Det behöver inte jag göra, utan jag vill att den ska ändra storlek automatiskt, och som standard är det redan påslaget här. Det innebär att om jag lägger någon figur utanför min canvasyta så bara utökar den canvasytan med automatik. Vilket är jättebra just i ett sånt här sammanhang när man använder brainstorming. Här kan jag förstora och förminska min yta om det är så att jag behöver ha en bättre översikt. Och här har jag alla figurer som jag kan välja mellan. Det är bara att klicka på en annan ikon här för att få upp fler symboler. Och vill jag ha ännu fler så klickar jag bara på plusset här. Och där kan jag lägga till bara genom att klicka på de här knapparna. Och ta bort genom att klicka på ta bort. Och då har jag många fler symboler att välja mellan. För att använda en figur så är det bara att dra den till canvasytan. Och när en figur är markerad så lyser det upp figur här uppe i menyn. Och då innebär det också att jag kan ändra färg på den. Jag kan också ändra form om jag ångrar mig till någonting annat. Jag kan dubbelklicka i den för att kunna skriva text. Och så klickar jag utanför för att texten ska stanna kvar. När jag går över med muspekaren på en sån här figur så får jag dels gröna cirklar. Och de binder jag samman andra figurer med linjer. Och så får jag också pilar. Så jag kan använda mig av de senaste standardfigurerna som jag använt för att skapa nya figurer som redan binds samman på det här sättet. Och då kan jag dubbelklicka för att även kunna skriva i den. Och så kan jag fortsätta så här genom att lägga till nya och dubbelklicka. Nu ska vi se, spela in kan man göra med zoom. Och jag kan också lägga till någon här som handlar om spela in med kamera. Och så kan vi ta någon med direkt i canvas till exempel. Och vill jag lägga till ytterligare någon figur som jag inte lägger till med de här pilarna, utan jag vill ha en annan figur, så kan jag då binda ihop dem med de här linjerna från cirkel, grön cirkel till grön cirkel. Så sitter de ihop. Och så gäller det att bara fortsätta sin brainstorming. Och såklart så kan jag då använda olika färger. Om det hjälper mig lite på traven. Och de här färgerna ändrar sig om jag väljer en annan tema. Ett annat tema här så ändrar sig alla färger direkt. Så jag kan ta någonting som jag tycker ser bra ut. Jag tror jag tar den. När de väl sitter ihop så spelar det ingen roll var man flyttar de olika objekten. För att då kommer de att sitta ihop på det här sättet. Och även så kan jag då byta om jag till exempel inte vill ha pilar i mina linjer, så kan jag högerklicka på en sådan och välja att jag inte vill ha någon pil. På det här sättet. Jag kan också markera alltihopa och högerklicka på en linje och välja ingen pil, för då försvinner pilarna på alla linjer. Likadant kan jag gå upp på kopplingar och välja böjda linjer till exempel. Och då ändras alla linjer till böjda. Om jag tycker att linjerna är lite för smala, då kan jag ändra det.
kan ta någon som är lite tjockare. Jag kan ta och klicka på fil, spara som och hämta det här som en PDF eller ladda ner som bild. Och då kan jag välja, jag vill ha en ganska hög upplösning så att jag kan använda den på olika sätt. Och om jag kryssar för den här genomskinlig bakgrund så blir det vita genomskinligt. Och då kan jag ladda ner den. Sen får vi kalla den för någonting. Och sen kan jag då till exempel infoga den i mitt Word-dokument.